Det är större satsningar som krävs. Och ibland känner man så där från regeringsrepresentanter att man hör samma sak hela tiden, Vi satsar och det gör saker men det är ingen som upplever det. i verkligheten. Jag kan säga, det är så intressant att sitta med min mamma under julledigheterna. Hon måste ha på telefonen hela tiden, för hon är den enda på avdelningen som har den kunskap och erfarenhet för vissa moment som måste göras mm. på hennes avdelning. Den skörheten i personalförsörjningen i sjukvården kan vi inte ha. Och Jag menar att både ditt parti men också förstås regionernas representanter som framför allt är borgerliga är båda ansvariga för att vi inte gör ordentliga satsningar. Jag vill se lika många presskonferenser nu om vilka regler som den här regeringen ska ändra och vilka stora satsningar eh, ni vill göra för att rusta upp sjukvården. För det är sant. Man kan inte dimensionera sjukvården helt och hållet efter en smitta men framför, eller en pandemi. Men jag skulle säga att pandemin har framförallt satt ljuset på den enorma underdimensionering vi har av vår sjukvård i vårt land.